grinig. Det här är Achilles Bo Axel Murray. Eller Achilles Bo Axel Murray kanske man säger. Och sen på engelska Achilles Bo Axel Murray. Han är 2 veckor gammal ungefär idag. Vi har precis varit på en till hörseltest. Jag ska ju berätta om min förlossning och hur allting har gått. Sist jag såg var jag ju höggravid och bara helt förväntansfull på vem som var i magen. Så vi börjar från början helt enkelt, tänker jag. You ready? Jag ska också säga att det är super, super bra om ni har tänkt på, om ni är i min situation och har nu fött ett barn, att om ni har haft gravidförsäkring också såklart att man behöver barnförsäkring. Och Trygg Hansa är ju sponsor för Gravid vecka för vecka. Och om ni vill veta mer om Trygg Hansa kan ni klicka på länken nedan. Jag kan lägga information här. Men det är så bra att ha den här checklistan i början. När du ändå är på de här återbesöken och du ändå har lite saker att tänka på och göra och köpa. Så är det en viktig liksom, del av den här checklistan att kolla upp barnförsäkring. Så här är all information om Trygg Hansa och tack för att ni har sponsrat Gravid vecka för vecka. Det har varit så kul att få prata om er och få lära mig mer om just Trygg Hansas gravidförsäkring och barnförsäkring och allt däremellan. Så jag tips och hoppas att ni alla mår bra där ute. Här är informationen. Det var den 8 augusti, en tisdag. Jag hade gått till min barnmorska, jag var i vecka 40. Gick till barnmorskan på morgonen för att kolla läget och sen göra en hinnsvepning. Och sen när vi skulle göra hinnsvepningen så var hon såhär, vad är det? Skulle hon stoppa in fingrarna? Och hon bara, nej men gud Penny, du är liksom mognat, eller vad man säger, helt. Alltså livmodertappen är typ nästan utplanat helt och hållet. Och sen så är det 4-5 cm uppe. Så det här kan verkligen liksom skena som. Så här, gud vad kul att se. Och då var jag tagit så här, woohoo! Så sist när jag hade Pebble så åkte jag in. Och då var jag 6 cm uppe. Och sen kom hon bara typ 45 minuter senare. Så jag var så här, oh shit, vad betyder det här? Betyder det här att det händer ikväll? Betyder det att det här händer om en timme? Eller om flera dagar? Blablabla. Vad är det egentligen? Så då var vi så här, okej, men vi förbereder så gott det bara går. För att det kommer ju hända snart. Inom i alla fall några dagar. Vad är det egentligen? Okej, jag använder honom med Douglas. Men vart var vi? Vi förbereder allting för att det här kan gå snabbt och det kan dröja och bla bla bla. Vi får inte upp förhoppningarna, men det känns lite så här som att det börjar ske. Och vi gjorde hinnsvepning samtidigt som att jag hade redan liksom varit så öppen. Så det var liksom double whammy. Så vi gick till Mancini, vilket är en italiensk restaurang som vi älskar. På, inte på Sveavägen, men bakom typ Urban Deli. Vi gick dit, åt lunch, alltså den godaste lunchen. Och sen bara satt och pratade om såhär, okej, gameplan, hur känns allting? Vad förväntar jag mig? Vad förväntar du dig? Jag pratade mycket om såhär, hur jag tänker med epidural eller inte, lustgas eller inte och så vidare. Och sen så vill jag göra lite ärenden på stan och tänkte, men det kan vara bra att gå promenad. Så jag gick till NK och sen så köpte jag present till Arkes från bebisen, till Pebble från bebisen. Jag kan klippa in hur det såg ut och vad jag köpte. Och sen till Douglas från mig. och sen till mig själv från mig själv. Så jag köpte, det är bra tips om man har syskon hemma. För att då var det så kul för vi kom hem från BB med de här presenterna från baby helt enkelt. Och sen så gick jag hem och typ duschade, vilade lite, satt på mig mjukiskläder. Kände att jag började, det liksom hade typ som mensvärk efter hinnsvepningen. Men sen när jag kom hem innan jag skulle hämta barnen från förskolan så kände jag så här, nu känns det mer ändå. Inte ont, inte alltså något mer än bara, det bara känns oftare och mer regelbundet.
Så till slut var jag såhär, jag borde nog tajma det här. Det var liksom sammandragningar, men jag var såhär, jag börjar klocka dem liksom. Och då efter att jag hade duschat mjukiskläder bla bla, så började jag klocka mina verkar. Han typ städa lite hemma, fixa, klockade mina verkar, var så här. Okej, de händer ändå ganska ofta nu. Och typ inom, jag skulle säga 2 inom 10 minuter av varandra. Sen blev det 3 inom 10 minuter av varandra. Så då förberedde jag så att barnen hade sina grejer. Så här, handduk, pyjamas, tandborste, bla bla bla. Och så sa jag till Douglas, jag tror att du ska ringa dina föräldrar. De bor nära och så här, säga till att de ska komma över. Och typ packa en väska ifall att de ska sova över. För att det ändå börjar närma sig, känns det som. Då ringer jag förlossningen och förklarar läget. Säger hur öppen jag var och hur många verkar jag har. Och då sa hon okej, men känner att du vill vara hemma ett tag till eller vill du komma in? Och jag säger, jag vill nog komma in för att jag är så, min enda rädsla den här förlossningen. Jag är ju supertaggad att föda barn, men min enda rädsla har varit att det ska gå så snabbt så att jag liksom inte hinner dit eller hinner med eller bla bla. Sen så vet man inte om det ska göra det. Men eftersom att de andra förlossningarna har gått så snabbt så var jag så här, det är det enda jag inte vill. Så jag vill liksom kunna hinna landa i att jag liksom kommer till plats och vet att jag är trygg. Så Douglas alla kommer. Inget gör ont liksom. Det är bara att det händer ofta liksom. Var 50 minut eller vad det är. Vi sätter oss i bilen och lyssnar på musik och då säger jag till Douglas, pan, det känns som att typ när vi satt oss i bilen att verkarna börjar avta. Och jag bara, jag har hört att det är normalt. Samma dag hade jag lyssnat på Asabias sommarprat som var så bra, vi kan lägga in den här. Men då var jag såhär, hon pratar mycket om såhär, om man byter plats så kan verkarna avta och så. För att man känner typ, det är inte safe för föda barn en bil eller kroppen liksom känner av. Så vi kommer fram och jag bara, jag hatar att vara den som är den. Jag lovar jag hade verkar, de var så här regelbundna. Det här är mitt tredje barn, men nu har jag inga verkar och jag vet liksom inte vad jag ska göra. De kollade läget, då var jag fortfarande som jag var liksom innan tidigare den dagen. Så jag har inte öppnat upp mig mer och de bara, okej, hur vill jag göra? Och då sa vi, vet du vad, vi orkar inte åka hem. Säg till Douglas föräldrar, false alarm, åk hem och sen så drar det igång igen. Så vi sa, men vi tar 2 timmar och vi går promenad. Det här var då 5 typ. Vi går promenad, käkar lite, tar en kaffe typ. Ser om någonting börjar ske igen. Så vi går runt i typ, vi ska fatta på Danderyd. Så vi går runt i, var det typ Djursholm? Jag vet inte, någonstans. De hade mysiga såhär kaféer och restauranger och så. Har skitmysigt. Typ faktiskt det här är en av mina favoritminnen från förlossningen. Var såhär förberedelsen innan. Jag kan klippa in bilder hur det ser ut. Och så jag känner verkar hela den tiden men oregelbundet. Så liksom de här går inte att tajma riktigt på samma sätt eller med samma rytm. Kommer tillbaka till Danderyd 7 som de sa. Och är där. Jag har en vän som är barnmorska så jag pratade lite med henne också och var såhär, vad tänker du? Alltså såhär, bara bollade med henne lite. Och sen så kom jag fram och då sa jag såhär, okej. Jag vill ha sån naturlig quote-unquote förlossning som möjligt. A.k.a. jag ska försöka att inte ta droger, but at the same time give them to me om jag ber om dem. Men samtidigt så känner jag är så redo att föda. Jag känner inte för att åka hem och det här tar flera dagar till. Vad är chansen eller liksom hur skulle det se ut om vi skulle typ ta hål på vattnet eller något sånt där. Bara så här, sätta igång och föda. Och då så sa jag också, jag bara med respekt för att jag vill inte ta någon annans plats som behöver det. Jag vill inte liksom ta någon annans tid om ni har mer akuta ärenden. Alltså såhär, jag kan åka hem och vara superglad och nöjd med det. Men jag känner ändå, jag är här, jag är så här öppen. Jag känner mig så himla redo att inte vara gravid och få träffa min bebis. Så om ni har massa plats och det passar, är det här en möjlighet. Och det, då sa barnmorskan såhär, jag tänkte samma sak. Just nu är det väldigt lugnt på BB. Och jag tänkte att du har fått barn väldigt snabbt, du är så pass öppen. Om vi tar hål på vattnet så tror jag att barnet kommer vara ute inom timmen liksom.
Och då var jag såhär, okej, så skulle du kunna göra det? Hon bara, jag går och pratar med mina kollegor, stämmer av bara vad de tycker och sen kommer tillbaka. Så gjorde hon det, kom tillbaka, hon bara, ja, de tycker det är en jättebra idé. Så om det känns bra med dig, men det måste vara liksom ditt beslut och du måste bestämma så att, oj, så att det är liksom verkligen det du vill. Och jag var såhär, ja. Och en del av mig kände mig såhär lite, inte besviken i mig själv, absolut inte. Och jag ska komma till varför jag inte borde vara det. Men såhär, en del av mig var såhär, men gud, jag har preachat såhär, bebis kommer när den kommer, bla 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 bla. Men också, jag tycker det är så viktig grej att få vara kvinna och få typ bestämma över sin egen kropp. Och min första förlossning var en igångsättning i USA i vecka 40, för att de bara gör det så. Och liksom, i USA är det såhär, vi sätter igång dig, det är massa doktorer, du får epidural direkt, du behöver känna någon smärta, du trycker och så är vi klara. Och den var ju cool på sitt sätt. Och sen min förlossning i Sverige med Pebble var ju, den liksom bara hände pang på hemma, jag fick verka, det var liksom raka vägen in till sjukhuset och hon var typ ute inom 40 minuter. Och bara såhär skitcool upplevelse också. Så jag kände att det här var lite mitt emellan, att såhär, min kropp har satt igång det här själv, bebisen liksom, vi är redo att komma ut. Men jag, en liten del av det var den här från första förlossningen, att här, vi tar hål på vattnet och så kör vi igång. Så vi gjorde så. Vi fick ett rum och ascoola barnmorska, som, en asgrym barnmorska som hjälpte oss och en asgrym undersköterska som var med. Vi satt på musik, hade med min högtalare och min BB-väska, allting jag tipsat om, och satt på min förlossningsspellista, kan också länka den här, eller liksom lägga upp låtarna. Och sen bara typ på en gång, hon bara, okej, så här ser det ut och så här gör vi, och så satt, tog vi håll på vattnet. Kändes som att kissa på sig, den känslan har jag haft förut eftersom att jag födde i USA där vi gjorde samma sak, men då fick man liksom dropp som var igångsättning, då fick man liksom 10 olika igångsättningsgrejer, så att det bara, och sen epidural direkt. Så jag var fortfarande såhär, jag vet inte vad jag vill ha, men jag tror inte jag vill ha epidural. Så jag tar verkarna, de blir mer intensiva. Jag lyssnar på Pegs låt som heter Penny och typ tar verkarna, kan också lägga in det nu. Allting går så bra, Douglas typ sitter i en stol och bara såhär, så till när och om du behöver mig. Men jag kände såhär, jag stod på den här grejen, jag hade min barnmorska bredvid min sida, jag kände mig supertrygg och stark och bara, let's do this. Sen så, om jag minns rätt, det var typ klockan 8 på kvällen, 20.00, så han var ute 22.30 typ. Nu måste jag kolla upp exakt, för att men det tog drygt 1,5 timme för hela, liksom, från vattnet spräcktes till att han var ute. När värkarna började bli mer intensiva så var jag så här, okej, jag vill ha lustgas. Så vi tar lustgas, för att jag bara, holy shit, det här gör riktigt ont. Jag tar lustgas, funkar jättebra. Vi har lustgasen på 50%, och sen börjar saker liksom ske lite snabbare, och de säger liksom, värkarna kommer superintensivt, hinner knappt liksom få någon typ av mellanrum. Då säger hon, okej, om du känner tryck neråt måste du säga till oss, för att vi vill liksom hinna fånga, liksom, om du känner att det börjar komma så måste du säga något. Jag bara, okej. Jag känner tryck neråt typ på en gång, bara, det känns som att jag måste bajsa på mig. Det här har jag inte haft med någon av de andra barnen, eftersom att den första hade jag liksom all smärtlindrare som möjligt, så fick jag liksom ingen känsla. Så de sa till mig när det var dags att krysta med Pebble, så min kropp bara gick i någon crazy mode av hon kommer just den här sekunden, så jag bara krystade av mig själv. Så det här var första gången jag kände den här tryck neråt, jag kommer bajsa på mig, det kommer bajs. så kändes det. Och jag bara, det är så det känns just nu. Och de bara, okej, men då kollar vi det. Då var jag 9 centimeter öppen, tror jag. Sen typ, kanske, om jag läser min liksom lilla journal, så tror jag att det var typ 5 minuter senare började jag få
kryst verkar bara av mig själv, att jag börjar krysta av mig själv, liksom kroppen bara börjar ta i, som att jag ska växa helt enkelt. De frågar hur jag vill föda. Nu är jag lite virrig för att jag är så här, jag är väldigt så här, nej men jag minns så många gånger att jag sa så här, men kan inte ni säga, ni vet bäst, jag vill bara inte spräcka. Hon sa, men då är det bäst att föda i den här positionen, vill testa det. Så jag stod på alla fyra vid något tillfälle. Sen så vände jag mig på sidan och liksom lyfte upp benet och så. Och jag bara känner, helt ärligt, ouch. Och bara krystar och bara skriker typ. Då hör jag att Douglas säger, har hon fortfarande bara 50 på lustgasen? 50% ska vi inte höja till 100%. Och jätterimlig tanke. De frågar mig, vill jag att jag höjer? Jag känner typ att jag borde säga ja. Men i stunden var jag bara såhär, nej jag vill inte att någon ändrar någonting. Bara såhär, rör inte någonting. Jag vill bara liksom, jag behöver bara att bebisen kommer ut för att det här är så ont. Så då fortsätter jag krysta. Och det är ett tillfälle som jag minns så tydligt, som är lite så här. Så tydligt. Anyway, jag hade en grym förlossning. Förlossningar gör ont, så jag hoppas att det här inte skrämmer någon. Jag hade ett tillfälle där det gjorde så ont, där jag typ blundade och var så här. Jag vet inte om jag gav upp. Jag har ingen liksom logistisk liksom anledning till varför jag gjorde det här. Men liksom mitt i att krysta, bara lägga mig för att typ sova. Jag vet inte om det var liksom jag bara gav upp för att det gjorde för ont eller vad det var. Och då peppade barnmorskorna med mig och sa, kom igen Penny, en till, du klarar det här. Och då bara skrek jag och tryckte ut honom. Och sen, hans huvud var ute ganska länge, det gjorde ganska ont. Men jag kände på huvudet, jag höll i min liksom snippa för någon i krysta. Det kändes skönt, jag vet inte varför. Jag tror att jag liksom ville inte spräcka. Han kommer ut, jag tar emot honom direkt. Lägger honom på bröstet. Helt så här. Då är all smärta typ borta på så sätt att jag bara helt, all adrenalin, all liksom eufori eller vad man säger, euphoria. Alltså alla glädjekänslor på planeten bara kommer till mig. Jag gråter av lycka. Jag är så glad. Och en del av mig är bara glad att förlossningen är över. Glad att graviditeten är över. Allting som jag har bara längtat och kämpat för är nu klart. Får upp honom på brösten. Krystar ut moderkakan. Och vi bara njuter. Jag liksom kollar knappt kön i början bara för att jag är så här, helt stolt och glad. Kollar kön. Då säger jag, då tror jag att det är en tjej. Jag vet inte varför, jag såg hans bollar och I guess de var väldigt svullna, så jag bara, oh my god, är det en tjej? För att jag trodde att det var en kille. Men sen såg han snopp och jag bara, oh my god, jag hade rätt, det var en kille. Och vad mer än det? Ja, första timmen var jag lite så här. Jag sa till Douglas, de skulle kolla mig, I guess, jag vet inte om det är någon timme efter. Jag minns inte liksom tidslinjen av det här, allting blir väldigt blurry. Och man glömmer bort väldigt mycket och nu, där och då tyckte jag det gjorde jätteont. Nu är jag såhär, fan vad coolt det var, jag vill göra det igen. Ja, kvinnor, I don't know. Vi är coola. Men så jag minns att jag tittade på Douglas och bara, du, jag har spräckt från typ topp till topp. Alltså såhär, det här är omöjligt, det gjorde för ont. Det kommer behöva säga, liksom. De undersöker, de bara, du är inte alls spräckt. Det här går hur bra som helst. Och I guess det var för att jag tog bort loss, jag vet inte, nu hittar jag på, men jag tog bort lustgasen på slutet av kryssningen. Så jag, I guess min kropp liksom bara kände hur jag skulle krysta på bästa sätt. I have no idea. Men det blev bra. Jag hade absolut bajsat på mig. Det sa jag inte dem. De var så grymma. Men när jag skulle duscha så var jag såhär, what the heck? Och det är min första erfarenhet att jag bajsar på mig under förlossning. Men whatever, shit happens och det var inte så farligt. Duschar av mig, en otrolig dusch. Så skönt. Sitter på pallen, bla bla bla. Han ammar direkt, allting är ganska smooth sailing. Men jag skakar och liksom är lite darrig och jag minns att jag sa till Douglas, gud, det här, hur, jag hade lite såhär, det här gjorde så ont.
jag kan i den här stunden, där och då, inte tänka mig göra det här igen. Och nu sörjer jag att det här är mitt sista barn. Nu känner jag inte så. Nu är jag totalt glömt bort det och känner, gud vad coolt det där var, favoritdagen av mitt liv. Let's do it again. Inte idag, inte imorgon, inte om några månader, men liksom om något år, let's do that again. Så man glömmer bort väldigt snabbt, men där och då vet jag att jag tänkte så här, hur ska jag övertala mig själv att göra det här igen? Och jag sa, hur ska jag säga till mina systrar, hur ska jag titta dem i ögonen och säga att de borde skaffa barn efter hur ont det här gjorde? Men ja, sen så var det dags liksom att göra det man gör där, liksom väger bebisen, mäter bebisen, allt sånt där. Och sen så var det dags att gå till vårt liksom hotellrum, beberum eller vad det heter. Så då åkte vi dit och bara njuter, är så glada. Det är en speciell känsla att sova på ett hotell efter. Jag kan verkligen förstå varför folk, nu älskade jag min erfarenhet, men jag kan förstå också så här, verkligen varför folk vill föda barn hemma mer och mer. Att så här, absolut hade jag älskat att sova i min egen säng den natten. Förstår du vad jag menar? Vi kommer dit och vi ska typ precis så här, försöka somna. Och då ringer Douglas pappa FaceTime och Atticus har full blown typ panic attack att vi är borta. Och att vi inte, ja, han liksom går inte att lugna ner. Och vi bor typ 10 minuter från Danderyds sjukhus. Så jag var såhär, Douglas, det känns så mycket tryggare för mig om du åker hem och är med honom. För att vi har 200 barn som också behöver trygghet och närhet. Och jag kan inte ge det till dem just nu. Så jag tänker att du åker hem och jag är kvar med Achilles. Och han bara, jag tycker du tänker helt rätt. Så är du säker och bla bla. Jag bara, ja. Så han drar mitt i natten hem. Det var hur bra som helst, för då han och Atticus la sig på soffan och kollade film och mös och somnade om. Det här är liksom två mitt i natten typ. Kanske 12, jag vet inte. Men mitt i natten i alla fall. Och det var på ett sätt supermysigt, för då blev det så här en verkligen one-on-one time med Achilles och jag. Där jag bara fick stirra på honom och ta in varenda stund och bara hålla honom och njuta av honom, bara han och jag, och säga fan, det här gjorde vi tillsammans, hur coolt var det? Så det kändes så mysigt, och jag hade köpt med mig chokladbollar, så jävla gott. Bara chillade, hade lite snacks och bara, jag kollade inte på film, jag kollade inte på någonting, jag bara lyssnade på musik och bara han och jag, vi somnade, vaknade och så, solen kommer in. Jag märker att han kanske vill amma igen. Alltså det var så mysigt. Och jag ville ha tidig hemgång, så det skrev jag i min förlossningsbrev. Och jag kände fortfarande så efter. Så efter alla hans koll så kom min mamma, min pappa, Douglas mamma och pappa, barnen och Douglas till Danderyd. Och vi möttes, Douglas kom upp till rummet för inte alla fick följa med upp. Hjälpte mig ner med Keys och med, vi valde första outfiten och hjälpte mig att samla ihop våra grejer. Och sen så gick vi ner. Och så fick alla träffa honom första gången. Och sen dess åkte vi raka vägen ut till vårt landställe. Många har tyckt att jag är helt galen som gjorde det. Men det kändes och var det bästa beslutet. Helt rätt för mig. Åkte ut dit och bara njöt av den, jag skulle säga de första två veckorna av hans liv. Och vi hade familj som bodde ute hos oss varje dag som hjälpte laga mat och diska. Och framförallt leka med de stora barnen medan jag sov eller bara ammade. Eller bara ville njuta av bebisbubblan. Eller hålla honom medan jag typ försökte få en kvart, 20 minuter av egen tid med de stora barnen var för sig. Ja, men alltså det har varit helt, helt perfekt. Jag skulle säga att lite baby blues fick jag dag 3 och 4. Där jag så här grät för liksom, inte så mycket av en anledning. Eller det är klart man har en anledning, men du förstår, jag menar att jag bara grät och kände mig lite nedstämd. Och kunde inte sätta ord på exakt varför. Och sen verkligen stod på mig om att lyssna på det som känns bra för mig. Så typ, vi hade tänkt att vi skulle ha några kompisar som skulle komma över på middag.
det ställde jag in för att jag var så här, jag är inte redo att vara social, jag vill bara vara familj. Så det känns så bra. Jag lyssnar på min magkänsla. Jag har varit så imponerad av mig själv och min kropp och på Achilles och allting har varit fantastiskt. Jag har varit så imponerad av de stora barnen som har varit grymma, inte alls svartsjuka. I don't know, tredje gången gilt. Det känns hur bra som helst. En del av mig väntar på att när allting ska kaosa sig för att det känns som att det gått för bra. Men ta i trä, knock on wood, not yet i alla fall. Och nu är vi tillbaka i stan och kör rutiner, vilket är hur skönt som helst också. Barnen är tillbaka på förskola deltid och livet, nu liksom kör jag mammaledighet så gott det går och bara myser, alltså verkligen. När jag ammar på nätterna så typ lyssnar jag bara på musik, inte på min mobil. Jag vet inte varför, det är liksom att jag inte typ ens vill scrolla Instagram eller vill sitta på mobil. Det är någonting i mig som har bara ändrats med det här tredje barnet. Och jag hoppas att det stannar så, för att det har varit så, så mysigt. Och jag tror bara att det kommer med erfarenhet av att säga, nu är jag mamma för tredje gången och jag gör det som känns bäst och jag har liksom en ryggsäck av erfarenhet bakom mig. Och jag vet så här, när jag ont när jag ammar, vilket gjorde pissont i början och det blöter, att säga, det här kommer gå över, då köper jag sån här, jag köper andningsnapp, vi kör det. Alltså så här, jag har bara känt mig lugn att säga, då gör jag det som funkar bäst för mig och baby. Och vad mer? That's it, I think. Nu ska jag bara njuta av mammaledigheten och ta in att det är snart höst och mysiga kläder och min favoritårstid där det blir fall, it's fall y'all, och pumpkin spice lattes och Gilmore Girls och allt sånt där. Så jag är super, super glad. Jag är stolt över mig själv och allting känns väldigt bra. Det är väldigt kul att få dela en väldigt positiv förlossning. Även om det är pissont så är det en väldigt positiv förlossning. Jag hoppas att... Gud, det här är min sista video, det är så sjukt. Men jag hoppas att vi ses på den här kanalen igen om jag vill ha till barn. Det vore skitkul. Men det får vi pausa för ganska länge. Och så ska jag njuta av det här, den här bebisen och de barnen jag redan har. Och jag hoppas att era graviditeter och liv och småbarn och barn bara går hur bra som helst. Och jag hoppas när det blir krångligt, vilket det blir, har varit krångligt för mig också. Och svårt och tufft och allt däremellan. Att ni vet hur starka ni är. För det är ni verkligen. Jag känner mig stark. Så tack för att ni kollat. Vi ses i nästa video. Vi ses någon annan gång.